Vad då tolkas olika? Vad snackar du om? Djurskyddslagen, kapitel 2, paragraf 2, bre. Det är ju bara att läsa. Djurhållningen ska främja djurens behov och naturliga beteende. Punkt. Alltså, sen om jag är rätt person att avgöra vad som är naturligt, det vet jag inte. Jag menar matcheck, tak över huvudcheck, sällskapcheck. Huh? Men ja, visst. Lite egen tid vore väl nice. Sova i fred ibland och så. Jag vet inte. Livet är kort. Vem har tid att sova liksom? Vila kan man göra i graven. Turbokyckling, kallar de det. Ja, det man har gjort är att man på något sätt har lyckats halvera tiden det tar att nå slaktvikt på en liten kyckling. 35 dagar nu bara. Ja, riktigt imponerande. Vetenskapens framfart alltså. Oj, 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 oj. Det är inte lätt för en vanlig svensson att hänga med i utvecklingen direkt. Maskinell effektivisering, genetisk modifiering, eskalerande produktion. Man undrar ju, var ska det sluta egentligen? Finns det ens något slut? Det är väl som rymden. Man får ju inte låta tanken sväva iväg för långt alltså. För då kan man nästan bli galen, eller hur? Ja, ni hör ju. Det finns en anledning att jag inte blir någon vetenskapsman. Verkligen. Jag vill bara vara extra tydlig här att jag inte vill framställa som någon gnällspik i den här filmen. Tvärtom så är vi alla här inne de lyckligt lottade. Vi som faktiskt fått äran att leva hela produktionslinan ut. Och det är inte helt självklart. Som sagt, inte helt självklart. Så, man är ju tacksam ändå. När allt kommer kring. Världens bästa djurskytt. Rätt mäktigt ändå. Som svensk är det ju inte utan att man blir lite stolt. Sverige.